Vad hände nu då? Förlåt. Välkommen till Prepping-experterna. God morgon. God morgon. Varför var det ingen som svarade? Vi är ju inga experter. Jag känner mig inte träffad. Nej. Men det är 2 april idag. Det är 2 april idag. Mm. Och 1 april så skojade vi till det lite. Och det var därför jag sa Prepping-experterna. Observera mellanrummet där. För jag särskrev till och med. Det är det du tycker så mycket om. Jag älskar det. Älskar det. Nästan bättre än experter. Nej, men det är inte därför vi är här. Jag ska säga en till sak med djup röst. Är ni med nu? Mm. 400 000. Yippee! Det är många. Det är riktigt det många. Det är många som har laddat ner våran podcast. Och det är vi ju jätteglada för. Extremt tacksamma. Mm. Hur länge har vi hållit på? Hur länge har jag hållit på? Vi? Alla. Hur länge har vardagsprepping-podden funnits? Är det någon som vet det? Jag måste kolla. Jag har inte koll på det, Martin, när du började. Det har vi haft uppe flera gånger redan ju. Ja. Man brukar ju komma ihåg saker på hur gammal var mitt barn eller hur gamla var barnen då. Mm. Det brukar vara en bra måttstock. Ska se om... Jag kollade ju upp det här för ett tag sedan, men jag kommer faktiskt inte ihåg det. Skitsamma. Vi har hållit på några år i alla fall. Och nu är det 400 000 som har lyssnat på podden. På de här numera 4 galningarna. Så det passar rätt bra att fira. 4 människor som pratar prepping. 400 000 nedladdningar. Tänk om vi har hållit på i 4 år också. Det har varit passande. Du startade den första avsnittet släpptes den 4 maj 2020. Nästan 3 år då. Mycket hårt arbete. Men, och vi vill väl, är det någon som vill, Emily, du blev lite tagen på sängen igår när du läste inlägget, så visst var det så? Ja. Vad var dina tankar då? Jag tänkte, oj, nu måste jag lämna här, för jag är ju ingen expert. Det var tråkigt. Ja. Det var short and sweet. Ja, men precis, så som det ska vara. Ja, men som det är någon som inte har läst på bloggen så skojade vi till det. Och vi skrev att vi skulle ändra inriktning och till exempel ta upp jätteviktiga saker som om hur du fångar en björn i stadsmiljö. Hur du bygger en egen bunker och vilka vapen du måste ha. Sådana saker. Men några saker där är faktiskt rätt spännande ändå. Vilket då? Hur du överlever en jordbävning i Sverige? Ja, kanske inte just den. Men fånga en björn. Fånga en björn i Göteborg. Ja. Det är lite som casual preppers när de letar efter Bigfoot. Gå så där. De har inte lyckats ännu i alla fall. Ja, men det är kul. Kul för dem. Nej, men det var en jättekort. Tack för ni är med allesammans och bidrar till de här nedladdningarna på den. Mm. Till att hjälpa oss att närma oss expertnivå. För vi lär ju oss så mycket av våra lyssnare också. Och följare. Fast vi blir aldrig experter. Men om man säger närma oss så menar jag att vi kryper som en bedövad 2-månaders bebis. Bedövad, vet jag inte om det är. Det räcker väl med att det är en 2-månaders bebis. Som kryper fram. Och nu ska vi här den här inspelningen. Vi är 4. Gissa. När passerar vi milstolpen 500 000? Mm-hmm. Är det ett vad? Ja, vi kan väl bara se vad vi kommer fram till. Vem som kommer närmast. Ja, svårt. Augusti år. Oj, det var modigt. Har jag fel så ryker mitt skägg. Ja, det. Alla som lyssnar nu går också in och tittar på Anders när han testar Biltemas gaskök. Fan ska ta bort skägget när den når 2000 tittningar. Jag tror november. Jag säger den april, maj, juni, 30 000 i månaden plus en halv månad till 15/7. Mm. Och det var specifikt. Ja, gud, nu är det bara jag kvar då. Jag säger på min födelsedag, 6 november. Och detta finns inspelat. Ja, ja. November, Martin. Nu var du lite väl ödmjuk. Det är 7 månader.
Eller? Ja, 7 månader till november. Så, då skulle vi ha ungefär 12 000 lyssnare. 14 000 lyssnare i månaden bara. Ja, det kanske var lite. Men det, ja, men det är väl för att jag är så ödmjuk. Ja. Men jag är ju ingen expert, så jag chansar ju bara. Ja, vad ska vi göra då? Då måste vi göra något roligt. Det måste vi verkligen fira. Se om vi kan. Någon utlottning? Ja. Någon det vinst? Och det är kanske någon som har någon utmaning till oss. Vet man aldrig. Jo, ja. 500 000. Det låter lite som... Ska vi prova 5 dagar utan vatten? Nej. Nej, jag skojar bara. Nej. Det vet vi att vi inte... Sånt ska man tala på med. Ja, någonting roligt med 5. Kan man ju fundera på om man lyssnar. Kult. Då säger vi så länge, eller? Yep. Så får ni ha en fin söndag, ni som lyssnar första dagen. Hej då. Hej då. Hej då.